Mästare Pappa. Det var härligt att känna värmen som Solala-publiken gav honom. V5 avdelning 1 och startlistan. Ett fyraåringslopp där favoriten har nummer 4 med det klingande namnet Cantare. Nummer 3 number 1 är struken och ni sträck för den och inte satt ut egna reserver blir det första reservhäst. Just favoriten 4 Cantare därefter 6, 10, 7, 12, 11, 8, 1, 5 och så vidare. Bilen släpper fältet. Där galopp direkt inledningen för nummer 1 Ideal du syn galopp också för favoriten 4 Cantare som är en strulig herre Thomas. Han gick inte felfritt heller i årsdebuten som var förra loppet. Nej, han har väldigt svårt med sitt trav och när det går riktigt fort som det gör här på Valla idag så får han svårt och nu har han galopperat bort sina chanser fullständigt. Det säger du? Ja, han har ingen chans att komma tillbaka trots att han är urstark så tror jag inte det går. 6 Dreamboy Can har täten för Jorma Kontio. Först i andra spår nummer 8, Wombat. Ryggledaren 2, Absolut Cashflow. Den följer i andra spår nummer 7, Laurentic. 6, Dreamboy Can, som är andrahandsfavoriten. Kommer upp till 500 meter på en rask öppning, Thomas. Kilometertiden är 1.12,9. De yttre förutsättningarna är goda. Ja, de är inte bara goda, de är excellenta, vill jag påstå. Strålande solsken. Det är varmt och gott i luften och det är i princip ingen vind alls. Bättre än så här kan det inte bli. 6 Dreamboy Can i täten före 2 Absolut Cashflow, 5 Mac the Champ. Dessa tre är på innerspår. Först utvändigt nummer 8 Wombat som i sin rygg följs av 7 Laurentic. Det är utvändigt 10 Global Brokerage. Från kön kommer då nummer 11 Primo Carnera via tredje spår för Mikael Lindmark. Samtidigt som ledaren 6 Dreamboy Can börjar kilometern på en 16,3. Då gick det plötsligt väldigt långsamt. Det gick riktigt sakta vilket betyder att favoriten på 4 Cantare har kommit upp som sista häst invändigt i fältet. Nu kör Örjan Kihlström lite på chans och hoppas att han ska kunna få åtminstone en mindre penningplacering. Men han kör definitivt inte för seger längre. Som fyra invändigt framför nummer 4 Cantare sitter Stig och Johansson bakom nummer 9 VIP Star Joe. Och allra sist i andra spår Hans Petter Tolsen, norrmannen med nummer 12 Sand Viking. Det är 660 meter kvar till mål för 6 Dreamboy Can som är främst. 11 Primo Carnera är snett på utsidan. Avancemang nu via tredje spår kommer från Stefan Söderqvist bakom 7 Laurentic som förbättrar sig hastigt uppe som 4. Går mycket bra just nu men har lite problem med travet i kurvan. Vi får se om det kan rätta till sig på raken. Kontio, han har blicken fäst åt höger. Han tittar flera gånger mot konkurrenterna. Bara var orolig tycker du? Han har ju fått sin ideala löpning där fram i ledningen och måste ha mycket kraft och kvar, jag tror han vill. 6 Dreamboy Can leder, den som kommer mitt i banan är stallkamraten nummer 7 Laurentic. Bägge tränas av Rainer Björkroth som har filial här i Sverige. 6 Dreamboy Can, 7 Laurentic gör upp om seger. Sexan är först, 7an närmar sig. Den första mållinjen Jorma Kontio och Cantare, han sportar sydvast och är 3a i mål. Det var moralisk vinnare. Jag seger nu istället till nummer 6 Dreamboy Can före 7 Laurentic och 4 Cantare. Vinner också ett 4,94. Segertiden är 15,4. Struken häst nummer 3. Utgångsvärdet 77 kronor. Och till den här V5-omgången idag kan även norrmännen spela. Och det, Hanski, det innebär att det är mycket pengar i omsättning och att utdela. På ovalen och det är helt underbart att se skräcken i den här grejen som han kör. Det var väl en 10-5 som vann elitloppet 1996 med Cocktail Jet. Nummer 2, Simp Zipper, loppets enda fyraåring. Årets treåring förra året. Simp Zipper tränas i Sundsvall på Bergsåker av vitkusk Robert Berg. Nummer 3 är Ålands stolthet, Indian Silver. Enormt läcker travare som tränas och körs av Stig H. Johansson. Nummer 4, Jills Victory, är född i USA men räknas numera som dansk. I sulken sitter Danmarks genom tiderna framgångsrikaste tränare. Han heter Sten Juul, Juulimannen. Och så favoriten då. Med nummer 5, Varenn från Italien. I sulken Gianpaolo Minucci, Varenn som tränas av finländaren med mycket stark svensk anknytning, Juri Torja, Varenn. Nummer 6 kommer från USA och heter Ringside Rockus. Tränas av Bill Vanderwart som här upplever sitt livs största ögonblick. I sulken en av USAs bästa kuskar, Ron Pierce. Nummer 7 kommer från Frankrike. Ett sto som heter Fan Idol. Tränas i södra Frankrike av Richard William Denecher. Vad kan hon uträtta mot tingstarna?
Och så då längst ut bakom startbilen, femårige svensken nummer 8, Igor Brick. Stefan Melander har gjort Igor Brick till en världsartist. Vad kan de uträtta i detta starka startfält? Vi drar ihop sig. Över till kommentatorerna. Johan, Thomas. Skillnaden mellan de här hästarna är ju så liten så att det kan till och med vara så att spårlottningen kan avgöra ibland. Ditt loppscenario. Gesolibubu från innerspåret direkt till ledningen och sen får vi se var nummer 5 Varen, italienaren, hamnar. Jag tror att han kommer hamna utanför och att det blir ett offensivt upplägg för hans del. Strax start. Försök ett elitloppet år 2000. Lämnar bilen fältet. Invändet ett Gesor Delo som öppnar bra. På utsidan två Sim Zipper, längre ut Trindien Silver. Det är tuff körning. Jean Etienne Dubois har ledningen med nummer 1 Gesor Delo. Vill han behålla den positionen tror du? Jag skulle tro det. Han vill absolut inte släppa någon ut när han har fått ledningen. Stig Johansson har hamnat hopplöst illa till här och tvingas ett lång väg i tredje spår innan han kommer ner i andra spår. Kort galopp för nummer 2 Sim Zipper, ett Gesor Delo leder 3 in igen. Silver pressar stenhårt på utsidan. Johansson kommer ner i rygg och då är det 5 Varen först i andra spår. Tempot första halvvarvet är, kilometertiden är 1.08,9 Thomas. Ja, det gick oerhört fort första biten och nu kommer Varen som första häst i andra spår och han är snart framme vid ledande nummer 1 Gesor Delo och Varen han är ju hur stark som helst. Gesor Delo med 5 Varen snett på utsidan till Indien. Silver i rygg ledaren. Tredje invändigt 4 Jills Victory. Följde i andra spår av fransyskan 7 Fan Idol. Sedan följer som 4 invändigt 2 Sim Zipper har utvändigt om sig 6 Ringside. Rocket är bakom 8 Igor Brink. Nu blir det spännande att se Thomas. Det känns som det har gått betydligt långsammare nu. En ganska bra bit av loppet. De varvar där på 1.12,1. Ja, du har rätt. Naturligtvis tempot betydligt lägre en bit här nu. Nu är det nummer 6 Ringside Rocket som är ute i tredje spår och attackerar. 5 Varen sätter lite press på ett Gesor Delo ute i spåren också. Nummer 8 Igor Brick. Ett Gesor Delo, 5 Varen. De två mest betrodda hästarna sida vid sida strax utgången av den sista svängen. Det är litet övertag för italienaren. Det är mycket tajt här nu om de 4 platserna, men jag håller med dig. Varen ser stark ut. Gesor Delo ser också stark ut. Ett Gesor Delo före 5 Varen. Som 3 Trinian Silver längre ut 8 Igor Brick. Ett Gesor Delo, 5 Varen är sida vid sida. Den sista biten. Bägge kuskarna jobbar intensivt. Det blir italiensk seger för nummer 5 Varen som tar med sig ett Gesor Delo. 7 Fanny Doll och 3 Indian Silver har jag en känsla av. Men vi kollar förstås på Superslomo. Vad avgjorde loppet? Ja, att helt enkelt att Varen trots allt var den bättre av de två. Det här är alltså lite, kanske lite sparat hos båda hästarna inför finalen. Välförtjänt klapp på Varen från Gianpaolo Minucci som satt i sulken. Och Varen infriade sitt favoritskap. Juri, spontan reaktion efter segern? Ja, hästen var jätteduktiga. Det underlättar för oss säkert. De körde jättehårt från början, första 500 meter. Men min häst var duktig. Att han kämpade bra, han visste vad målet ligger. Han satt huvudet först bara. Jag vet inte om Dubois var intresserad heller att köra helhjärtat försök. Vann V5-2 första försöket till elitloppet för ett Gesor Delo och 7 Fanny Doll. Vinnar också 1.47. Segertiden är utmärkt. Den är 1.11,0. Värdet på V5 steg till 88 kronor. Finalkvartetten från försöket ser ut så här. Varen, Gesor Delo, Fanny Doll och Stig och Johanssons tiderna i elitloppet. Nummer 2 har unghäststjärnan Gide Palema. Nu i världseliten i träning hos unge Björn Goop som gör sin första start i elitloppet. Nummer 3 är Ganymede, vann Oslo Grand Prix förra året. Körs av Jean Etienne Dubois som redan har Gesor Delo i finalen. Nummer 4 kommer från Finland, heter Baron Pepper. Hästen tränas av Stig och Johansson men körs i det här försöket av Torren Jansson. Norrmannen, 5 Blue Fighters, skrällde i Forus Open, ett internationellt lopp i Norge. Han tränas och körs av Ola Mickelborg, kanske en sparv i tranedansen. 6 då. Vinnaren av Prix d'Amérique 2000, General de Pomo, skyller Penetier i sulken. Hela Frankrike håller tummarna för generalen här på Solvalla. Och så då 7 Victory Tilly, Derbyvinnaren förra året. Hur långt räcker han i denna knivskarpa konkurrens? Stig på Johanssons vassaste kort i elitloppet i år.
Längst ut bakom vingen, nu 10-årige Frisky Fraser. Axel Jacobsen i sulken, ni vet, Schackrute i kulsk. För alltså att favoriten just nu är nummer 6, General du på mot ett fall av 7 Victor till. Men kan någon av dem köra om ledningen, Thomas? Nej, jag tror inte att de från de här svåra spåren har en chans att nå ledningen, åtminstone till första läget. Tidigt om han är först in i kurvan. Gidi Palema från spår 2 har chansen att få överta ledningen. 6 General du på mot vinnaren av Piramik känner vi som en slow starter. Men han har sin bästa bit på andra sidan där prischecken skrivs ut. Slutfasen av loppet. Ja, det är, han är ju oerhört stark och förmodligen inte du gynnad av den här korta distansen. Det tror jag däremot att Victor Tillis Johansson är. Och vi får se vad han kan göra för sin mycket besvärliga sjundespår. Han måste väl nästan ladda, Thomas? Ja, det är klart att han måste chansa framåt. Men han vet ju att de invändigt är kanske för snabba för honom. Nu släpper bilen fältet raskt ut. Nummer 4, Baron Pepper och 5, Blue Fighter. 4, Baron Pepper har täten med 5, Blue Fighter på utsidan. Sedan är 7, Victor Rutilli bra med där uppe som 3. Olav Mickelborg bakom nummer 5, Blue Fighter vid nere i rygg på 4, Baron Pepper. Som har täten och Victor Rutilli nu fram. Först i andra spår. Släpper nu Torbjörn Jansson till stallkamraten. Jag tror att han gör det. Det här är ju naturligtvis ett drömscenario för Stig och Johanssons båda hästar. Och det är klart att vi släpper han. Verkar inte så, Thomas. Farfar att köra rejält, Stigo, för att komma dit. Han börjar 500 meter på kilometertiden 1.08,6. Det kostar det här. Men nu sitter Stigo ändå ifrån. Och 6, General du på mål. Favoriten är först i andra spår. Skuggas i rygg av 3, Ganymed. Milo Vinspel på innen sedan. Så avslutar 8, Frisky Fraser. Och 2, Gide Palema som är sist. Ja, han kunde inte vara med mer än i ungefär 60-70 meter så fick han ge sig. Kom på mellanhand och Björn Goop tvingades att backa. Och nu blir det besvärligt att ta sig till final. För just nu går det också ganska långsamt, Thomas, även om 7 Victor Tille håller ångan uppe. Stigo hukar sig lite framåt, det brukar han inte göra. Han kommer upp till kilometern där och klockan den har stannat på 1.12,1. Exakt samma varvning som i förra försöket. Ja, det går inte långsamt, visst går det fort det här. Och det här är ju härligt att se Victor Tille, han ser fin ut. Och nu har han löst sitt problem med det svåra startspåret. Jag tror att han kommer vara ett av två och få ett fint läge i finalen. Stig Henry Johansson rycker av kappan från Victor till Usaron när de kommer in för upplopp. Jublet möter dem från 35 000 åskådare. 7 Victor till före 6 General nu på må. Vi har ryggledaren 4 Baron Pepper. 7 Victor till Johansson jobbar. Gilles Pelletier jobbar bakom 6 General nu på må. Som närmar sig i slutfasen. Men visst, Stigo har tagit segern med 7 Victor till. Han vinner före 6 General nu på må. 4 Baron Pepper och 8 Frisky Fraser som tar sista liten. Det var ett besked som fick oss att jubla här uppe, Thomas. Ja, härligt, härligt. Och jag var ju väldigt rädd för att det här svåra utgångsläget skulle sänka Victor Tilly. Men vad fel jag hade, vad glad man blev när man ser att hästen är ju i absolut bästa skick inför finalen. Det är inte konstigt, Thomas. Han heter Stig Johansson, mannen bakom. Han har 3 hästar i finalen av Elitloppet. Ja, man är oerhört imponerad så här långt. Titta på publiken. Tangerat världsrekord, Stig. Vilket styrkebesked. Ja, han visade att han var riktigt bra idag. Det här med att det gick så oerhört fort i början, förstod du att det var bättre än 1.09 första 500 meterna? Ja, då började han ju långt ut i banan också. Va? Så i verkligheten var det ännu snabbare. Så att, ja, det var fantastiskt bra idag. Vad är det som har satt honom så på toppen inför det loppet? Har du vässat någonting speciellt? Nej, utan han har ju fått de lopp som han skulle ha nu här och det har fallit väl ut hela tiden. Och 3 hästar har du i finalen. Ja, det är bra. Kalas så här långt. Ja, det är det. Victor Rutilli vann V5, 3 försök, 2 till Elitloppet före 6, General du Pommeau och 4 Baron Pepper. Vinnaråtset 2,73, tiden 1,10,7 är alldeles fantastisk. Värdet 128 kronor. Följande kvartett gick vidare, Victor Rutilli, General du Pommeau, Baron Pepper och Frisky Fraser. Storna är obesegrad efter 11 starter, 7 Monkey Ride. Visst är det så, Hanski, 11 start. Besegrad. Men tuff motstånd. Det ska bli mycket intressant att se Per Henriksens amerikanska nummer 3 Love to Behold. Thomas Korven och jag sitter upp bakom favoriten 7 Monkey Ride. En häst som tävlade framgångsrikt i Sverige framförallt under 1999 och dominerade treårsloppen där och som var öppna även för utländska hästar.
Tre Lovely to Behold pratade du dig varm om, Thomas. Vi såg henne i Oslo under Oslo Grand Prix-helgen. Då tävlade hon på lite miss. Passande lång distans. Nu är det kort distans. Hon tar enkelt ledningen också samtidigt som två Nora Iron galopperar. Tre Lovely to Behold i täten. Nu laddar Korvinoja med 7 Monkey Ride. Ja, det ser redan nu ut att bli den här duellen som jag trodde skulle kunna bli. Och Monkey Ride naturligtvis ett betydligt svårare lopp från sitt sämre spår. Lovely to Behold, en utomordentligt vacker och vältravande häst som jag tror har kapacitet att bli den som spräcker den här långa segerraden för Monkey Ride. Det är Lovely to Behold med 7 Monkey Ride på utsidan. Ryggledaren 10 Pandora Sim. Andra utvändigt nummer 4 Zamia FC. 500 meter på kilometertiden, 1:13,3. Vi har sedan som trea i andra spår nummer 5 Ivory Pearl. Sist utvändigt Stig Johansson bakom nummer 8 Dream Valley Om. Örjan Kihlström har tredje invändigt med Namara Boko. Sedan följer 9 CL Brightness och 6 Island Dream som är allra sist. Hon ser väldigt läcker ut redan nu, må jag säga, Thomas. Ja, det gjorde hon visserligen i Oslo också, men vägde ner sig sista biten fullständigt. Men var nog förmodligen den dagen inte helt frisk och kurant. Nu har hon varit i Europa ett tag och har säkert betydligt bättre form just nu. Börjar kilometern på 1:14,9 och det betyder att hästarna kommer att springa ruskigt fort de sista 300-400 meterna in mot mål. Nu är det nummer 8 Dream Valley Om. Stig Johansson som är ute i tredje spår och skuggas av 6 Island Dream. Per Henriksson tittar över vänster axel, tittar över höger axel, ut mot 7 Monkey Ride, ut mot 8 Dream Valley Om. Nu kommer det gå fort, Thomas. Ja, det blir en ren speeduppgörelse. Det finns inte en trött häst i det här fältet. Nu är det bara frågan, vem kan springa fortast? Just nu 3 Lovely to Behold som leder, 7 Monkey Ride kämpar på utsidan. Det är nummer 8 Dream Valley Om, långt ut också nummer 5 Ivory Pearl. 3 Lovely to Behold eller 5 Ivory Pearl. Det är nummer 5 Ivory Pearl som kunde springa snabbast. I sulken sitter Jean, Michel, Basir och Monkey Rides segerrad på 11 stycken är nu bruten. Det var lite förvånande att hon inte kunde bättre med tanke på det låga utgångstempo som har varit. Det var en ren speeduppgörelse och då räckte hon helt enkelt inte till idag. Franskt, 5 Ivory Pearl kunde springa fort. Jean-Michel Basir, mannen bakom vinnande 5 Ivory Pearl. 2-6 Island Dream, 3 nummer 3 Lovely to Behold. Vinnar också 13,52. Tiden är 13,1. VFN-värdet är 968 kronor. Bruken, har ni sträck för den och inte satt ut egna reserver, blir det första reservhäst. 7 Nepal Dan Boko, därefter 3, 6, 5 också vidare. 6 Karamba Cosmos, Amerika Import med Atle Hamre i sulken, är en bra häst, Thomas. Men han kommer att få mothugg idag. Definitivt. Han hade 5 raka segrar men blev besegrad förra gången han startade hemma på Bjerke av nummer 9 American Nice som är alltså med i samma lopp. Där går starten, nummer 2 Royal Pine pinnar undan rejält i början, tar täten, så laddar Hamre bakom nummer 6 Karamba Cosmos som är på väg att ta över täten när hästarna kommer in i den första svängen. 6 Karamba Cosmos före 2 Royal Pine, först i andra spår nummer 3 Inspiration Ride, sen följer ett Kings Winner. 9 American East och Annas favoriten har hamnat 2 i andra spår. Det är totalt förbytta positioner gentemot senaste mötet, Thomas. Ja, de hade motsvarande, alltså omvända utgångsläge förra gången. Och då blev det precis så här att American East fick ledningen. Karamba Cosmos fick göra jobbet runt sista sväng och han helt enkelt inte dit. Det troliga scenariot är att det kommer bli likadant idag och att det blir nummer 6 Karamba Cosmos som vinner loppet istället. 9,3 var kilometertiden första halvvarvet. 2 Royal Pine följer rygg på 6 Karamba Cosmos. Först i andra spår 3 Inspiration Ride. Sedan på innan ett Kings Winner med 9 American East utvändigt. 4 invändigt 10 Ty Harley D har utvändigt om sig. Nummer 4 Lector Liz. Längre ner i andra spår nummer 5 Just Head of Vision. Sedan avslutar 7 Nepal Dambok. Det går fort det här, Thomas! Atle Hamre kör ju hela vägen i ett rasande tempo. Kom till varvningen på 11,5. Och nu drar han fortfarande undan. På Royal Pine är 2. Nu kommer nummer 9 American East. Avståndet mellan 6 Karamba Cosmos, 9 American East minskar meter för meter. Det är fantastiskt duell, det kan bli upploppet ner. Den här Karamba Cosmos var till och med aktuell för årets elitlopp. Så här är en häst utöver det vanliga. Det var också nummer 9 American East. De är nu sida vid sida, de två Amerika importen. Nej, de är inte ens sida vid sida. 9 American East kopplar hur lätt som helst greppet på 6 Karamba Cosmos. Ska vi snacka elitlopp, Thomas?
tillsammans med New American East. Ja, vi är definitivt till nästa år. I år är det för sent, men visst vill vi se den här i mycket finare sammanhang än i dagens. Tor Borg gjorde segergest 50 meter före mållinjen. Han bara skrattar. Det här är någonting som norrmännen får hålla hårt i, för den här är bra. För New American East vann V55, det är det 2:46 Caramba Cosmos och 2 Royal Pine. Vinnaråtset 3,78. Tiden är 11,0. En nytt världsrekord för fyraåringar över 1000 meters bana. Struken häst nummer 8. Dubbelkombinationen 5-9 ger oddset 48,93. Och V5-raden 6-5-7-5-9 ger för 5-rätt 2454 kronor. Forskerstjärnan Spikel, vad talar för världsrekord idag, Thomas? Ja, egentligen ingenting tyvärr, därför att jag tror att Viesgård är totalt överlägsen de övriga i och med att Spikel inte kan vara med idag. Och ensam utan pace så tror jag inte det går att sätta världsrekord. Jag släpper bilen, fäll galopperar, nummer 5 Viesgård direkt i starten. Ja, det är ju naturligtvis oerhört användningsfält. Den här hästen brukar vara helt säker på benen och dessutom blixtrande snabb från start. Han har ställt sig i trav, tappat 20 meter ungefär, och nu kan det bli kamp i alla fall om seger. Jomar Bläckan tittar åt vänster, tittar åt höger. Han har förstås hört av publikens reaktion att Viesgård har galopperat. Ett Borgkrig leder före nummer 2 Röder, lillebrorsan. Först i andra spår 7 Ulfrik. Sedan följer på innan nummer 4 Lappberg, och Viesgård nummer 5 har kontakt nu, sitter som 4 i andra spår framför honom nummer 6 Matuka. 500 meter har ett Borgkrigel bestämt till 1.17,9. Ursäkta, jag skrattar, men det är härligt att de springer fort, kallbroden. Ja, det här är ju naturligtvis mycket mycket fina hästar, de norska och de finska kallbloden är för dagen strået vassare än de svenska som en sån här gång får spela statistroller. Ja, nu är du snäll om de är statister, Thomas. Jag tror inte ens att de blir det. Ett Borgkrigel med 7 Ulfrig på utsidan. 2 Röder ryggledaren. Andra utvändigt 8 Sagi Knut. Sedan på innen 4 Lappberg. I tredje spår nu 6 Matuka som skuggas av nummer 5 Viesker. Carlo Aukas har definitivt inte ett slaget förlorat. Sladdar gör 3 ansäten. Ja, jag tror fortfarande att det är möjligt för Viesker att vinna. Det är ju, han har gjort en oerhörd insats så här långt efter stor markförlust, att han ändå är med i racet och kan är definitivt på gång nu. Så det är tiden efter ett varv, 1.20,4, bara tiondelen över världsrekordet, och det är fortsatt tuff körning. Ett Borgkrigel, 7 Ulfrig på utsidan, 2 Röder har kommit ut i andra spår, 6 Matuka ut i tredje, 5 Viesgård kommer nu via fjärde spår. Hinner han dit, Thomas? Ja, då är det ju osannolikt. Ja, visst är det det, men och han borde naturligtvis vara trött i det här läget också. Han måste göra ett oerhört upplopp och han kommer alla längst ut. Det här är otroligt det vi får se. 5 Viesgård rundar allting, går från sista till första plats trots en galopp i inledningen som kostade 20 meter. Säg någonting, Thomas, om hästen. Ja, det här är utan tvekan det kanske finaste kallblod som någonsin har funnits. Det är en liten skillnad på de finska och svenska och norska hästarna. Det kan vara världsrekord, gott folk. Det kan vara världsrekord. Ja, nej, man blir nästan mållös, Johan, därför att den här insatsen som Viesgård gjorde idag är bland det värsta vi har sett i kallblodssammanhang. Han tar sin 107:e seger på 127 starter. Makalöst! 5 Viesgård vann före 7 Ulfrig och 1 Borgkrigel. Oddset 1,17. Titta på tiden. Det är nytt världsrekord med en tiondel. 1.20,2. Och då, Glanten, om jag ser 89 och galopp så är det samma häst tyvärr då med 90. Komma tillbaks, Johan. Det gjorde han, ja, och då hade han en viss, 53 år gammal är han nu, Thomas Nilsson i sulken. De vann, de tog ledningen direkt och behärskade loppet från början till slut. Vann på 1.11,0, och hade Nilsson velat, Tonske, så hade han spräckt 11,0-gränsen. Det ville han inte, han ville bara vinna loppet. Vilket jubel han möttes av! Ja, det var härligt. Undrar vad han tänker där nere, Thomas. Vi ska ta och titta på hästarna som nu presenteras framför läktarna. Ett öronbedövande jubel här. Jag hör knappt min egen röst, men nummer 1 har i alla fall, Johan. Victory Tilly, han tränas och han körs av Stig Henry Johansson. Nummer 2, Fuxen från Frankrike. Jesus Rodelou, som tränas och körs av Jean-Étienne Dubois. Och sen då favoriten, den italienska favoriten. Ska de kunna vinna Elitlopp igen? För nummer 3 har Varen, han tränas av Sverigebekantingen Juri Turja. Han körs av mannen i bild, Gianpaolo Minucci.
Och så då från Frankrike. Min personliga favorit till vinsten i Elitloppet. Med nummer 4. General Dupont-Mot. Han tränas och körs av mannen i vit och orange dress. Jules Le Penetier. Med nummer 5. Också från Frankrike. Vilka ston vi har haft här på Solvalla. Och så Chelinot Roquepin. Kan den här hästen vara i den klassen, Johan? Det är i alla fall nummer 5. Fanny Doll. Hon spurtade bra i försöket. Richard V. Denichard är mannen som sitter bakom nummer 5. Fanny Doll. Och så med nummer 6 då kommer de finländska flaggarna att vaja om den här hästen vinner. Gissa! 6 Baron Pepper. Och vem tränar? Han heter Stig H. Johansson i sulken. Med högernäven upp mot publiken som en hälsning sitter Torbjörn Jansson. Och hemma i Dalsland sitter pappa Torsten och håller tummarna. Det är ett stort ögonblick. Det är alltid att köra en elitklassfinal. Ni minns att Torbjörn vann 85 och då hette hästen Meadow Row. Och så då från Åland. Ålands stolthet med nummer 7. Indian Silver som tränas av Stig H. Johansson. Han har 3 hästar med elitloppsfinalen. Han tar i finalen hjälp av Örjan Kihlström, en mycket, mycket skicklig ersättare. Ja, frågan är om inte han just nu betraktas som Sveriges absolut skickligaste kusk. Vi brukar kalla honom gubben i lådan. Vad kan han åstadkomma? Och så nummer 8. Okej, en egen liten personlig favorit från Danmark. 10 år gammal. Nummer 8, Frisky Fraser, som är omåttligt populär på Solvalla. Och mycket ska förstås tillskrivas mannen i schackrutig dress, Axel Jakobsen, som pratar svenska lika bra som danska, Honske. Ja, civilingenjören som sadlade om och blev travtränare. Ja, där hade ni de 8 hästarna, men finalfältet år 2000, det är klart att det kräver en närmare presentation. Och vi börjar förstås då med häst nummer 1. Honske, vänd dig om, titta ut mot banan. Du ser Thomas Nilsson, det är Mac Lobel. Det ser ut som det är året 1990. Och han gör en segertjänst mot mig och han gottar sig Nilsson. Han tycker detta är underbart. Publiken jublar och Macken som är tillbaka i Sverige. Han ser ut som en fornstora dag. Han körde en repa extra Nilsson. Men nu då Johan, presentationen. Ja, jag tyckte Mac Lobel och Thomas Nilsson var lika runda om magen faktiskt. Dags då för presentation. Nummer 1, Victor Tilly, det stora svenska hoppet. Han är 5 år gammal. Vi håller tummarna för nummer 1. Han har de bästa tänkbara förutsättningarna i och med att han tränas och körs av 54-årige Stig H. Johansson. Han är värst med 5 segrar i detta det största sprinterloppet i världen. Nummer 2 är fransmannen Jesoro de Loup. Han är 6 år gammal. Frågan är om det finns en snabbare häst än Jesoro de Loup. Mannen bakom honom heter Jean-Étienne Dubois. Han vann Elitloppet 1996. Då hette hästen Cocktail Jet. Han var också oerhört snabb. Så favoriten, nummer 3, Varren, som är 5 år gammal. Han tränas av Juri Toria. Och han är lika populär som påven och fotboll i Italien, trodde eller ej. Mannen bakom, hästen heter Gianpaolo Minucci. Är 33 år gammal. Han gillar inte fotboll, trodde eller ej. Nummer 4 är General Dupont-Mot. Hästen är 6 år gammal. Han vann i januari Prix d'Amérique på 1.12,7. Snabbaste tiden någonsin. Den bästa av fransmännen. Jules Le Penetier är 38 år gammal. Han sitter bakom hästen. Han är också duktig att rida trav. Monté, 150 segrar i den grenen. Nummer 5 är ytterligare en fransk häst. Det är ett stort som heter Fanny Doll. Hon är 7 år gammal. Hon spurtade bra i försöket och visade uppåtgående form. Mannen bakom henne heter Richard Denichard. Han är 56 år gammal. Och han har 2600 segrar, lite drygt på samvetet. Från Finland kommer 6 Baron Pepper. Han är född där men tränas av Stig H. Johansson. Han är tuff, han är bra och han har en utmärkt segerprocent. Torbjörn Jansson, 45 år gammal, vann Elitloppet med Meadow Road 1985. Det är hans största minne hittills i travvärlden. Stig Johansson tränar även nummer 7, Indian Silver, som är född på Åland. Indian Silver är 7 år, men hos Stigo har han blivit en världsstjärna. Han var bråkig som ung häst. I sulken bakom honom sitter Örjan Kihlström, 38 år gammal. Förutom att han är en utmärkt kusk så är han mycket skicklig golfspelare. Nummer 8 är Danmarks bidrag till Elitloppsfinalen år 2000, Frisky Fraser, 10 år gammal. Han hade inför försöket 8 raka segrar.
Danmarks kanske bästa häst genom tiderna. Mannen bakom honom är Axel Jakobsen, 50 år gammal, dansk medborgare, men han skulle också kunna stå svensk. Han är en hyvens man, Axel Jakobsen. Därmed har ni fått en lite närmare och bättre presentation av vilka de åtta är som startar i Elitloppets final. Det går om bara ett par minuter. Hur ofta är du nere och masserar vargen? Ja, det har blivit ett par gånger nu. Kanske varannan månad då. Jag har haft toppigheter gjorde. Hockeyspelare före på elitnivå? Ja, jag gjorde 10 säsonger i högsta ligan. Timrå. Det låter som antingen Mats Näslund eller? Ja, det var under strimmans tid. Jag har en år på nacken så att vi var ganska bra då, Timrå. Vad gör du med varannan när du masserar dem? Ja, jag vill hitta en massagemetod som passar både mig och han. Sådär. Jag försöker liksom rensa hans muskler, ge han energi och få en optimal genomblödning i musklerna. Visa oss dina händer, de magiska händerna som kan skapa en elitloppsvinnare. Så ser de ut, händerna från Tommy Lindgren. Stanna kvar där. Och Juri Toria, han är här. Alla partensa, på väg upp mot startbilen. Tystnaden sänker sig plötsligt på ett mycket påtagligt sätt. Det är 150 meter kvar. Solvallas internationella elitlopp år 2000. Johan, Thomas, ta hem dem. Så kommer det här när bilen ökar tempot. 100 meter till start. Ja, det är väldigt spända kuskar bakom samtliga åtta hästar. Nu gäller det. Strax start. Där släpper bilen fältet och galopperar nummer 3 Varren direkt i inledningen. Hittar dock rätt gånger tämligen omgående. Bra gjort av Minucci. Stigo har tagit ledningen med Victor Utilli. Ja, det var ju väntat att han skulle göra det. General de Pupo överraskar men var väldigt snabb. Då får vi se vad Lepinetti gör om han kör offensivt. Det ser ut som han hade chansen att gå ner i rygg men väljer alltså att sätta sig utvändigt. Nu blir det körning. Ett Victor Utilli leder. 4 General de Pupo kommer upp på utsidan. Johansson tittar på fransmannen. De har ett par längder ner till 2 Jesor och Delo. Det är fortsatt. Det är ett enormt utgångstempo, Thomas. Klockan visar första halvvarvet. 1.09,6 och 3 Varen är ute i tredje spår. Ja, det är därför att Gesolo Delo från innerspåret nu har sökt sig ut i banan. Nu gäller det för Minucci att ta upp så att han inte hamnar i tredje. Det har han gjort där och Varen är fortfarande med. Victor Utilli leder före 4 General de Pupo med där bakom i andra spår 2 Jesor och Delo. Vi har på innern sedan nummer 5 Fan Idol. Tredje häst i andra spår där sitter nummer 3 Varen med Gianpaolo Minucci. Vi har de 4 favoriterna främst i fältet. Strax har de travat i 1 kilometer. Stig H. Johansson har bestämt tempot första varvet för Victor Utilli på 1.11,1. Och då kan vi räkna med att det trots detta kommer att gå ännu fortare sista biten. Och Varen har lite bekymmer, han är ute i tredje spår. Det biter inte, det här är hans bästa sidan, han ska gå i kurvan, men det biter ingenting. Ett Victor Utilli fortfarande före 4 General. Du får måga lopp för nummer 2 Jesor och Delo. 3 Varen håll långt fram. Vem vinner? Jag tror fortfarande att Stig Johansson har en jättechans med Victor Utilli. Han är vass i upploppet ner. Victor Utilli kommer in på upploppet i täten före General. Nej, fantastisk Victoria det här. Den naturligtvis sjätte gången Stig Johansson vinner elitloppet. För honom börjar det snart att bli en vana. Men för oss är det ju nytt varenda gång, varenda år. Vilken makalös man detta är. Stig Henry Johansson, född i Forsa i Hälsingland. Vilken häst han har i Victor Utilli. Ja, Stig Johansson har ju hela tiden sagt väldigt tidigt när han fick den här hästen i träning att det här är en häst för de riktigt stora uppgifterna och att målet har varit elitloppet. Och nu är han där och nu har han lyckats. Helt otroligt, Thomas Nilsson, vill jag påstå. Han är bara 5 år. Han är ny i den högsta divisionen under år 2000. Han har utvecklats i Mäster Johanssons händer och nu står han där. Där man bara står som en vinnare. Ja, och vi har ju ibland varit lite darriga och tvivlat på att vi har hästar i Sverige som kan hävda sig i den absoluta eliten. Nu har Stig Johansson och Victor Utilli bevisat att vi inte bara kan utan att vi dessutom har kanske världens bästa sprinter. Framme vid hästens huvud, skötaren Malin Gustafsson. Och nu vet jag att 35 000 människor här på Solvalla ropar Stig Holt.
Ja, han kommer emottas med fantastiska ovationer när han paraderar framför publiken. Det här var ju precis i publikens smak. Och titta, kalasgänget som köpte Victory Tilly i slutet av 1999. De fick betala en hel del kronor för honom. Men frågan är, Thomas, om det inte är väl investerade pengar. Absolut. Stallkalas är verkligen att gratulera, och det kan Linda göra nu. Grattis, grattis, grattis! Tack! Vilket jubel! Ja, det är sanslöst. Ja, vad tänkte ni i sista svängen där? Jag tänker så här. Väck mig inte ur den här drömmen! Vad händer nu då? Ja, nu kommer det hända grejer. Nu kommer det hända grejer. Kolla i vinnarcirkeln, får du se. Ja, det ska vi alltid göra. Lämna upp till Johan igen. Stigå på väg mot vinnarcirkeln. Han kommer i rätvarv och så jublar publiken. Och det är möjligen att spiken berättar om segertiden. Vilket vi förstås inte hörde, Thomas. Men 1.11,1 första kilometern. Det talar ju för att det kan vara ner mot Mannemekos världsrekord. 1.10,6 som hon satte här på Solvalla för 2 år sedan. Ja, tiden har ju egentligen inte så stor betydelse. Det viktiga var att Victor Tilly infriade allas svenskars förväntningar och lyckades med det här. Stort grattis till Stig Johansson och naturligtvis till skötare Malin som i mycket, mycket hög grad ligger bakom den här triumfen. Hennes jobb 7 dagar i veckan betyder naturligtvis allt för, sån här, för att det ska lyckas. Jag kan garantera dig att det var glädjetårar som hon torkade bort från kinden. Och så kliver han då ur sulken, Stig H. Johansson. Vad känner man inombords när man har varit med om något sånt här? Tillfredsställelse. Tillfredsställelse, det är precis detta. Nu är det fullbordat och naturligtvis en oerhörd känsla av lugn. Hanske, du finns där nere i myllret kring Stig H. Varsågod, Hanske. Stig H. Johansson, nytt världsrekord, har en helt besvärlig häst just nu och lite rädd. Tydligen lite problem med ljudet från Hans G och Stig. Och ni ser, det är mycket folk som vill snacka med Stig. Just nu verkar det vara Radiosporten som är där. Det är också norsk TV. Men Hans G finns där, var så säkra på att strax får vi ett samtal. Men det är bra nu. Han har gjort det 84, 87, 89, 91 och 1997. Och nu står han där igen, överst. Ja, och med en häst som har naturligtvis framtiden för sig. Loppestig. Ja, han är påtänd och naturligtvis jag pressar honom också rejält. Så att, men jag tycker ändå han uppförde sig otroligt sansat idag här. Att gå 2 hits och 2 tuffa hit och kom ut i defileringen, han springer avslappnat och som man aldrig har gjort annat. Det är fantastiskt, tycker jag. 1.10,5 nytt världsrekord. Hur vill du kommentera det? Ja, det är ju en fantastisk häst och nu har vi fått kvitto på att han tillhör de bästa. Va? Det är fantastiskt. Du sa redan efter derbysegern förra året att det här är den bästa häst du har tränat i stil med The Onion. Tänk att du hade så klart för dig. Ja, det kan ju sägas så nu när man har facit i hand, men jag trodde väl redan väldigt tidigt att det var en riktig kanon. Va? Stig, det här är en fantastisk dag för svensk travsport. Här är 35 000 människor på läktarna och du är vår hjälte. Ja, det här är strålande faktiskt för mig också. Kan du rent av säga, Stig, att det här rent av är lika stort som Prix d'Amérique med Queen L? Ja, just nu känns det ju helt enormt, men jag vill fundera lite grann på det ändå. Prix d'Amérique var något speciellt också. Får jag göra mig till tolk för hela nationen då och säga grattis? Tack så hemskt mycket. Victory Tilly, Stig och Johansson vinner alltså den 49:e upplagan av Solvallas internationella elitlopp. Och han gör det på en tid som är helt fantastisk, 1.10,5. 2.04 Generali på mål, 3.05 Fanny Dolotse, 3.10. Och tiden är alltså med 1/10 marginal nytt världsrekord. Moneymaker hade det gamla från 1990 som håller på lite med ridning. Men Stig vill inte att han ska bli travtränare och det kanske man förstår.
Ja, det är ett oerhört tufft och påfrestande yrke som man kanske inte önskar sina barn, men skulle nu sonen välja det i alla fall, så det är klart att bättre läromästare och stöd kan man leta efter. Mm. 35 000 människor har bevittnat det här årets elitlopp. Och de har satsade tufft och de fick full utdelning. Så kommer den här ceremonin där det ska utbringas ett fyrfaldigt leve för vinnaren av elitloppet. Människor hurra för Stig Johansson och Victor Tilly. Vad härligt. Stig Johansson alltid med glasögonen på oavsett vad han har vunnit för lopp. Han är konsekvent i alla fall på den punkten. Han är ju oerhört professionell och jag menar, det finns ingen som kan mäta sig med Stig Johansson i hans kompletta stil och i hans sätt att driva sin verksamhet både som tränare och som löpkusk och som representant för svensk travsport. Rickard Dybecks, du gamla, du fria. Sen är Wallach, det har ingen betydelse. Stig och Johansson på väg hem på en promenad som jag tror är fullständigt magnifik. Här är sambaorkestrar, här är 35 000 människor på läktarna. Jag förstår inte hur Victor Utilli, som tidigare var en hetspår, kan stå ut med det här. Det är en magnifik stämning på Solvalla. Det är en stor svensk seger. Svensk transport är i världsklass och har bevisat igen det här. En svensk för häst, svensktränad av, vill jag påstå, världens bästa yrkesman som satte Victor Utilli i form i precis rätt ögonblick. Det här är bilder som vi gärna njuter av. Professionell travtränare 1969, vann svensk travderby redan 1970. Hittills har han sagt att det roligaste hittills var The Onion 84, såklart var den första elitloppssegen. Han har också sagt att segern med Queen L i Prix d'Amérique aldrig kommer att överträffas. Det får jag aldrig uppleva igen, säger han. Men nu har han sagt till mig att det här just nu känns åtminstone lika stort. Victor Utilli i segerparad, Stig och Johansson lycklig. Jag undrar hur Stall Kalas ska fira det här. Stig och han kommer nog också att unna sig ett glas rödvin som är en av hans hobbies ikväll, möjligen. Solvallas internationella elitlopp år 2000. Kan vi avsluta det på bättre sätt än med de här bilderna? Med Victor Utilli på väg hem till stallet efter en sagolik triumf i elitloppet på ett nytt världsrekord, 1:10,5. Det här loppet har vi sänt ut över hela världen.